Nu ska vi prata lite grann om några av veckans nyheter. Och vi ska börja med en... Ja, vi börjar i moll helt enkelt. För vi skakades ju alla av den här hemska bilden på den 5-åriga syriska pojken Omran. Chockad och blödande efter ett bombangrepp mot svårt krigshärjade staden Aleppo. Och i natt så kom det tyvärr också uppgifter om att Omrans 10-åriga bror har avlidit av sina skador. Och när man såg den här bilden så gick det ju inte att inte tänka på bilden av den 3-åriga flyktingpojken Alan som dödspolades upp på en strand i Turkiet. Och det här påverkade ju mångas attityd till flyktingproblematiken. Kanske kan de här bilderna förändra historien faktiskt på samma sätt som den här fasansfulla ögonblicksbilden från 1972. En vietnamesisk flicka brinnande i amerikansk napalm öppnade världens ögon. Starkt bidrog till att opinionen vände mot USAs krigföring. Kanske också till att Vietnamkriget faktiskt fick ett tidigare slut. Det var början. Vi ska prata om några fler rubriker här. Thomas Bodström är här för att hjälpa mig med analyserna. God morgon. God morgon. Tappar nästan andan där. Ja. Det är starka bilder. Det är väldigt starka bilder och man får hoppas att det inte bara när bilderna kommer som man kan engagera sig. Nej, för att det känns ju som att det behövs någonting som liksom slår folk i magen för att man ska vakna till. Ja, så är det. Men vi får påminna oss. Du, jag tänkte innan vi drar igång med våra rubriker, bara en kort replik kring festivalen här, We Are Stockholm. Det kom in fler anmälningar om sexuellt ofredande under natten och totalt 50 stycken under festivalen. Vad säger du om det här? Det är inte klokt. Det är tråkigt. Ingen tjej ska behöva utsättas för att ofredas på det här sättet när man går på en festival. Men det är bra att det uppmärksammas och jag tror inte att det har ökat, men att man nu är uppmärksam och anmäler det. Tjejer tidigare har liksom nästan accepterat det här. Det är jätteviktigt att det fortsätter att görs anmälningar och att man verkligen fortsätter jobba hårt på det. Och polisen säger att de har varit förberedda på att det ska bli så här, men det verkar ändå vara svårt att komma åt. Ja, helt är svårt att komma åt, men det är viktigt att man gör vad man kan för att sätta stopp för det. Vi går vidare då till veckans rubriker och vi börjar med veckans självmål. Och det var ju ett olyckligt sådant. Den annars lysande mittbacken Linda Sembrand träffade tyvärr bollen så oturligt i OS-finalen att det plötsligt stod 2-0 till Tyskland. Trots att vårt nya stjärnskott Stina Blackstenius lyckades reducera så slutade matchen 2-1 till Tyskland som tog guld. Men damlandslaget, anfört av Pia Sundhage, de har ju ändå skrivit någon slags historia. De slog ut världens bästa USA, de slog ut hemmanationen Brasilien och sen spelade de riktigt bra fotboll i finalen mot Tyskland. Vad betyder det här OS-silvret? Jag tror att det betyder jättemycket för tjejfotbollen därför att svensk landslagsfotboll har ju varit på väldigt hög nivå men lite långsamt gått neråt. Så att det här var en framgång som verkligen var välkommen. Det har ju kritiserats lite grann. Jag har sagt att Sverige spelar för tråkigt defensivt spel. USA till exempel, de var ju inte nådiga. Nej, Hope Solo man spelar lite Lasse Lagerbäck som brukar hyllas när det är herrfotboll. Och då tycker jag att damfotbollen också får spela efter sina resurser och sin taktik. Och jag tycker som sagt i finalen så bjuder man på en jättefin fotboll. Vad tycker du var som avgjorde finalen? Alltså jag tror att Tyskland är ett starkare lag och jag tycker inte det var oförtjänt. Med lite tur så hade Sverige kunnat vinna, men det var inte oförtjänt. Och jag tycker att det här självmålet som Linda gjorde, det är sånt som händer. Det är inget så stort misstag, det studsar rakt ut från stolpen. Då händer sådana saker när man möter bra lag. Hur jämför man det här med tidigare svenska fotbollsframgångar, till exempel VM 94? Ja, det här är ju lika stort, damfotbollen, som det var för herrfotbollen. Men herrfotbollen har ju varit större än damfotbollen och då blir det mer uppmärksamhet. Men det är just sådana här saker som behövs, att vi verkligen har både herrfotboll och damfotboll. Och att det på det här sättet som det var nu verkligen var något för hela svenska folket. Hela svenska folket var engagerade och vi fick ju faktiskt ett nytt guld i natt genom Jenny Risveds i mountainbike. Det ska vi prata vidare med Patrik Sjöberg om en liten stund. För nu går vi vidare till nästa rubrik som är veckans torgskräck. Och i det första fallet av torgskräck så handlar det om ett lagförslag från regeringen. Man överväger alltså att införa ett tiggeriförbud i Sverige. Och civil- och kommunikationsminister Ardalan Shekarabi, han motiverar det så här. Tiggeri är inte någon lösning på diskriminering, fattigdom och utanförskap i de berörda länderna, alltså de länder som tiggarna kommer ifrån. Har han rätt i det här? Det har han rätt i och det är inte bra att människor alltså, åker till Sverige och tar med barn och sånt som det har varit exempel på för att tigga istället för att gå i skolan i Rumänien. Sen alldeles rätt i att det här är en
väldigt, väldigt diskriminerad grupp. Men huvudproblemet tycker jag i den här diskussionen, och även bland politiker, det är att de inte liksom skiljer åt. En sak är att man kriminaliserar och gör till ett brott. Mm. Och det tycker jag är helt galet. Det kan inte vara ett brott att vara fattig. Och det blir också konstigt. Om de får böter ska de tigga ännu mer för att få pengarna. Det är helt kontraproduktivt. Däremot så kan man ju diskutera om det ska vara tillåtet överallt. Det är en helt annan sak. Och det tycker jag att man kan undersöka för att, och som jag tidigare sagt också, man kanske ska införa att det ska vara tillstånd på vissa ställen. Alltså det är liksom två olika saker, va? Och man måste våga ta de här diskussionerna utan att man liksom hamnar i den ena eller andra hörnan. Mm. Utan det kan vara ju så att ordningsstadgan som idag ger vissa möjligheter att, så att det är liksom inte för mycket tiggeri som kan hindra affärer och så vidare. Det är ju vissa möjligheter, men den skrevs inte utifrån den situation som är idag. Så att jag tycker att vi kan glömma det här med kriminalisering. Däremot kan man absolut diskutera om det verkligen ska vara tillåtet tigga överallt. Mm. Och att det också kan, alltså det måste vara en avvägning. Jag läste en krönika i veckan som var för kriminaliseringen, mm, som menar att det är väldigt kortsiktigt tänkande att man tror att man hjälper folk på det sättet. För precis som du var inne på, att romerna då tar sina barn ur skolan istället för att kanske ta ett mer lågavlönat jobb hemma i Rumänien, och barnen får gå i skolan och man så på så sätt liksom bygger för generationer. Ja, alltså, ska det bli en förändring så måste det ju vara att man stöder, alltså, romerna i Rumänien, i deras hemmiljö, deras skola, där de också är diskriminerade i EU och på andra sätt. Man kan till exempel, som jag själv, ge stöd till romer i Rumänien istället för att ge de som har kommit för att tigga i Sverige. Det tycker jag är en bättre lösning. Det har ju blivit ett kontroversiellt förslag, och det har ju också skapat en del splittringar i regeringen. Tror du att det kommer att gå igenom? Nej, jag tror inte det, därför att jag tror att det här är något som Miljöpartiet aldrig någonsin kommer att acceptera. Och vi närmar oss faktiskt ett val, och det är inte en regeringskris som varken Socialdemokraterna eller Miljöpartiet har. Utan det är en liten testballong, och så får man se lite reaktionen av det. Men diskussionen kommer att fortsätta, men låt oss skilja på vad som är kriminaliserat och tillåt. Och där måste politikerna skärpa sig, för att de ger inga klartecken i den frågan. Bra, där sätter du ner foten helt enkelt. Ja. Vi har ett annat exempel på hur myndigheterna har drabbats av torgskräck. Det var nämligen så att polisen gjorde ett ingripande mot Dagens Nyheters fotograf och krönikör Lars Epstein i veckan. Han var då ute för att fotografera en barnaktivitet under kulturfestivalen, greps inför åskådare av två civilpoliser som också beslagtog hans kamera. Då fick han veta att han misstänktes för ofredande av barn för att han var där och fotograferade. Och han skriver själv i sin krönika att det givetvis var helt utan grund. Han släpptes också sen utan vidare åtgärd. För det första, Thomas, ska vi reda ut vad är det som gäller kring att fotografera bland folk? Alltså, vi har ju möjligheten att fotografera. Det är väldigt, alltså, det är en del av vår yttrandefrihet, och det ska vi ha. Sen finns det vissa ställen där man inte får göra omklädningsrum och badplatser och så vidare, där det kan vara just ofredande. Men i allmänhet så får man ju fotografera, och det ska vi också ha den möjligheten. Nu vet jag inte exakt den här situationen, men det känns ju när man läser om det här att det är en ordentlig overkill, och att man borde bara kunna rätta ut det här på plats. Ja, han var ju inne på det själv, att de kunde ha frågat honom vad han höll på med. Han hade berättat att han var journalist och så vidare. Nu blev han istället ivägsläpad, som han själv beskriver det, som den grövsta brottsling. Och polisen menade då att det var ett så pass allvarligt brott som han var misstänkt för. Ja, och det är ju så här också att det är åklagare som ska besluta om olika saker, och det här känns ju inte som ett sånt tillfälle där polisen ska gripa in, att det är så akut på något sätt. Det låter ju mer som om det var en misshandel de försöker avvärja någonting. Så att det här hade man kunnat klara ut mycket, mycket enklare, och jag tror att de poliser som har gjort det här har alla anledningar att känna oro. Ja, dessutom så beslagtog de hans kamera och tittade på bilderna i den, och det kan ju ha varit källskyddat material i den kameran. Det kan det vara, och just i sådana saker så är det åklagaren som ska besluta om olika åtgärder som måste göras, och då är det just liksom avvägningen som måste tas, och det ska inte göras på poliser på plats här. Hur tycker du att män, för det gäller väl främst män, med en kamera ska bete sig i offentligheten? För det känns ju som att det har blivit lite, kanske moralpanik kan man kalla det. Alltså, det är jättebra att vi skyddar liksom barn och så vidare från känsliga situationer. Allt det där är jättebra, men vi får inte få den paniken att vi inte får fotografera. Jag tänker fortsätta att fotografera, också barn. Det är någonting som vi absolut ska göra i Sverige. Vi är jättetråkiga fotoalbum utan barn. Eller hur? Ja. Det är de man vill fotografera. Ja, precis. Vi går vidare helt enkelt. Vi tar oss an den tredje rubriken här som heter veckans löpeld. Och då handlar det givetvis om de hundratals bilbränder som har drabbat flera städer den senaste tiden. Det är ett återkommande problem, och det verkar vara svårt att få bukt med det helt enkelt. Så regeringen presenterade i veckan ett förslag till en åtgärdsplan med kameraövervakning, skärpta straff och jourdomstolar. Men vi kanske ska börja där, Thomas. Vilken typ av områden är det som drabbas av de här bilbränderna, skulle du säga?
Ja, det är ju mest områden där det finns redan idag vissa stora sociala spänningar och att det finns redan vissa sociala problem. Det är de som i alla fall i stor majoritet drabbas. Sen är det faktiskt också så att det sker i många andra områden också. Men det är där det dominerar. Det är också där det blir bäst rubriker. Och din partikamrat, justitieminister Morgan Johansson, han säger att de tror att åtgärderna kan ha en förebyggande effekt. Vad tror du om det? Alltså att höja straff, det vet jag att det inte har någon mening. Vi som jobbar på advokatbyråer, vi vet ju att de här ungdomarna som gör det här, de har, för det första så tror de att de aldrig åker fast. Mm. Det är liksom nummer ett. Det andra är att de har ingen aning om straffskalorna. Så att de kan inte liksom avgöra vad straffet är idag till imorgon. De tänker inte på det sättet. De har andra saker att tänka på. Det är ganska... De allra flesta barn har inte koll på våra straffskalor och inte vuxna heller. Så att just den åtgärden tror jag inte kommer att innebära något. Däremot så är det bra att man uppmärksammar det. Men det är mer att jobba mot de här ungdomarna på tidigt stadium. Det kan ge effekt. Vad ska man göra då, tycker du? Det gäller ju att gripa in väldigt, väldigt tidigt. Därför att det är inte så att det är vilka ungdomar som helst som gör de här sakerna. Sen är det ju också så att många av de här ungdomarna lockas ju av att det skrivs om det. De blir lite lokala stjärnor. Mm. Många ungdomar vet vilka de är och... De tycker helt enkelt att det är väldigt spännande att göra sådana här saker, därför att det kommer ju då på löpsedlarna. Och det är klart att det är många ungdomar som vill hamna på löpsedlarna. Även de här. De på ett eller annat på ett eller annat sätt. Ja. Svårare än så är det faktiskt inte. Vi går vidare. Veckans sista rubrik. Veckans måttstock. Det är nämligen en seriös undersökning från ett amerikanskt universitet som avslöjar att det finns ett vetenskapligt säkerställt samband mellan längd och politiskt färg, minsann. Forskarna hävdar att ju längre man är, desto mer konservativ är man. Och ju kortare man är, desto mer radikal är man. Och man fastslår också att konservativiteten, om vi ska kalla det så, ökar för varje centimeter i längd. Och det här är ju ganska intressant undersökning. Vad tycker du om den? Jag tycker att det är en rolig undersökning, även om man ställer sig lite frågan till om det verkligen kan vara möjligt. Fast det kan finnas en tanke ändå. Det är ju att konservativa som ofta har det lite bättre ekonomiskt om man ser det historiskt. Ja. De har ju ändå levt på ett bättre sätt, fått bättre mat och så vidare. Och så ser man historiskt så är man inte helt förvånad ändå. Att det finns, så, skulle kunna finnas sådana skillnader. Men idag känns det väldigt främmande. Hur tycker du att det stämmer in på dig själv? Jag är ganska lång och jag känner mig inte särskilt konservativ. Men alla statistiska undersökningar har ju sina undantag också. Du, ska vi kolla hur lång du är? Ja, kan vi göra. Vi kan göra en liten empirisk undersökning här i studion. Mm. Det här är alltså medellängden för män i Sverige, 181,5. För kvinnor 167,7. Du är klart längre. Ska vi inte prata om mig? Nu skulle vi prata om dig. Ja, jag du är också klart längre. Ja. Ja, du är 187 eller något skulle jag säga. Ja, det har jag. Det är passet i alla fall, som man säger. Nu är jag klackar, men jag är ganska långa med. Lite, jag känner mig inte heller så himla konservativ. Nej. Men vad tycker du om att man ska lägga skattepengar på såna här undersökningar? Alltså, all forskning ska egentligen ge resultat, men vi måste också få ha den här typen av forskning. Vi får inte alltid bara kräva att det är jättebra för mänskligheten. Utan forskning har en betydelse, forskning i sig alltså. Det här säger du bara får inte verka konservativ. Ja, bland annat. Men det, jag vill motverka den här teorin. Vi får se hur det är med Patrik Sjöberg. Han kommer hit om ett tag och han är ju väldigt lång, men inte så konservativ. Inte så konservativ vad jag vet i alla fall när jag pratar med honom.